Nu kommer en till video. Var med på, vad heter det? Vår tjej gick i, jag tror att hon heter så, i alla fall Selina Gislings giveaway. Alltså den, alla hennes, är så jävla bra, alla hennes giveaway. Man vill fan Babylips och Victoria's Secret giveaway. Den, alltså var med på alla, hon är bara bäst. Selina, jag tror att du ser det här, jag älskar dig. Hejdå. Nej, jag ska inte göra så när jag sprider Selina Gisling. Jag säger, jag gör det här istället.